Emma, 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 Emma! Titta vad jag har lärt mig! Titta här! Amanda, vad tog du vägen? Nej, gud! Hände det här precis på riktigt? Ja. Va? Hur gjorde du det där? Ja, men jag kläppte bara lite. Alltså, skojar du med mig? Men alltså, gud, vad är du någonstans nu? Okej, jag ska också testa. Amanda? Ja? Amanda? Hur är det du gör? Amanda, kom hit. Nej. Ja, men Amanda, jag vill prata med dig. Kom. Nej. Amanda, nu kommer du hit. Nej, kom hit och sätt dig i soffan. Oh. Bra. Jag vill prata allvar med dig då. Jag tycker att det är ganska jobbigt att du... Alltså, Amanda, vad är det nu då? Amanda! Alltså du kan inte bara försvinna så här. Jag orkar inte. Alltså Amanda! Sluta försvinna och dyka upp hela tiden. På riktigt, nu sätter du dig ner. Jag ska prata allvar med dig nu. Alltså Amanda, på riktigt, sätt dig ner. Kom igen, sätt dig ner. Nu! Sätt dig ner! Jag vill prata allvar med dig. Jag tycker att det är väldigt jobbigt när du hela tiden ska försvinna. Amanda! Det var precis det här jag skulle prata med dig om. Alltså du kan inte försvinna hela tiden. Kan du komma tillbaka? Alltså på allvar, jag orkar inte. Jag får inte upp julmusten. På riktigt, Anna. Gost. Du kan inte försvinna hela tiden. Det är faktiskt inte okej och jag tycker det är jättejobbigt att du bara hela tiden ska utnyttja dig på det sättet och bara få mig att inte... Amanda, på riktigt! Du kan inte försvinna hela tiden! Kom tillbaka nu! På riktigt, kom tillbaka! Nu! Nej! Jag menar att du ska leta efter dig nu då, eller? Nej, det fick man inte svar på. Amanda! Amanda! Men Amanda! Alltså, vad gör du på golvet? Behöver inte trampa på mig. Nej, kom upp därifrån! Alltså jag orkar inte, Amanda, vad är du? Alltså Amanda, kan du inte bara komma tillbaka nu? Alltså kan vi prata på riktigt? Jag tycker att det är skitjobbigt att du ska försvinna hela tiden och jag vet inte ens hur man gör. Det känns liksom inte rättvist och jag vill verkligen inte att du ska försvinna någonting mer. Så kan du bara sluta? Nu. Ja. Okej. Okej. Bra. Ja. Gud vad skönt, det känns så liksom att prata om det på riktigt utan att du försvinner hela gången. Men alltså Amanda! Alltså jag orkar inte! Kan du på riktigt sluta försvinna? Jag fattar inte ens hur du gör! Lyckades jag nu? Jag lyckades! Men hur kommer jag tillbaka? Amanda? Amanda, var är du någonstans? Amanda, hur kommer jag tillbaka nu? Det är helt mörkt här. Amanda? Hjälp! Hoho!